Det här är utmaning nummer 17, alltså lucka nummer 17. Och er utmaning är att rulla över saker, som till exempel typ den här. Eller en sån här. Eller kanske rulla över en kompis. Så, kom ihåg att om ni lägger upp den på Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Pradip, eller om ni lägger den på YouTube, länken här nere. Vi ses snart igen. Nej, skit. Igen.